Kom igen då! Men du måste ju kunna stå ett tag. Här, gör igen. Annars man vet jag vad som kan hända. Oh my god. Vad lång han blir. Jag kan inte heller jula. Ska vi köra stå på händer-tävling? Alla tre. Jag vill se han stå på händer. Stå på händer. Ja, vi är. Ja, vi körde ju det då. Vi bara stod där hur länge som helst. Nej, inte 2 minuter.